Sölunda-podden är tillbaka och idag har jag inte en gäst utan tre gäster. De ska få presentera sig själva alldeles strax men jag ska ge lite förutsättningarna för den här specialpodden. Vi ska inte prata så mycket isocker den här gången utan vi ska prata fotboll och Premier League. Och Det är ju just därför jag har bjudit in de här tre. För att som jag ser det är det de tre spelarna i omklädningsrummet som har mest intresse av fotboll och Premier League. Stämmer det Mats Roselli Olsson? Ja det tror jag. Vi har ju fått med oss en del fotbollssupportrar men det är väl vi som har störst intresse, det tror jag. För några år sedan skulle jag vilja säga att det var betydligt fler fotbollsintresserade i omklädningsrummet. Vi hade en period där vi hade en stor Arsenal-delegation och en stor Tottenham-delegation men de har liksom dött ut när Figge slutade. Och kändes det som om Joel Lundqvist och Purre Karlssons intresse för Tottenham försvann? Håller du med om det Simon? Eh, jo, men det håller jag med om. Jag hör inte mycket av dem just nu. Jag vet inte om det är för Tottenham har lite problem eller om de helt enkelt inte är så intresserade som de en gång var. Och Ska jag vara riktigt ärlig så finns det inte så många arsnalare kvar i omklädningsrummet heller. En gång i tiden var Henrik Tömmernes där, Oliver Bohm, Artur Lehkonen, Oskar Fantenberg och på den tiden var Fredrik Sjöström ganska aktiv Arsenalare också. Men nu är det bara du tror jag, Max Friberg. Ja, det är väl du och jag Peter tror jag. Det resten tycker jag mest Kul när de får stryk och, och bryr sig på, på ett sätt om Arsenal, men eh, inte att de med på dem. Det, det är nog bara du och jag. Simon Hjalmarsson, eh, hur många är intresserade, förutom ni tre, av engelsk fotboll? Ja, jag vet faktiskt inte. Det är som sagt några hobbysupportrar som Pontus om Han har en tendens att hålla på de som leder för tillfället. Så... Så just nu så borde du väl börja närma sig Liverpool för honom. Då, men eh, nej, i övrigt är det nog inte så många som, som har det där genuina intresset. Utan de, de kommer då och då när deras lag har vunnit, men de är inte så intresserade av att prata så mycket annars. Ni, du och Mats har ju gjort en Figge, eh, eller hur Mats? Ni har ju värvat Sebastian Stålberg med ja. begränsade kunskaper om Liverpool skulle jag vilja säga. Ja men Sebbe han, han är på Liverpool. Vi är, väl, vi är mest Liverpool-supportrar i laget i alla fall. Det är ju klart här nu. Men vi brukar ha med oss Lash också de veckorna det går bra. så han, han byter lite mellan Liverpool och United. Så... Det, förbjud, har... det förbjudna bytet där Det säger lite om hans kunskaper. Varför gör han det? Det känns lite konstigt faktiskt. Nej, det, Han gillar väl att vinna, då, så han håller på de som vinner. Han gör lite som Pontus Westerum ja. alltså. Tittar hur det gick i helgen och håller på det laget. Ja, precis. Eh, ja, du hör ju själv Max. De har övertaget. Hur är det för dig då, med tanke på att de dessutom är högre upp i ligan än vad Arsenal är. Ja, nej, men det är en stark grupp så det, menar De har några, några häftiga ramsor där som bland annat Stålberg då, gärna hänger med och tycker att det, det är kul att sjunga med och och, och lära sig lite lika, likadant där. Så att, nej, men jag står, står stark ändå på Arsenalsidan. Jag ser fram emot lite mer framgångsrika år så jag har lite mer att säga till om i, i omklädningsrummet också. Om vi börjar från början. då. Varför är du just Arsenal-supporter? Hur började det? Jag tror det började som för många. Farsan höll på Arsenal och sen när jag var åtta så var jag i Rom och såg Champions League-möte med Lazio. Då tränat av Sven-Göran Eriksson mot Arsenal. Vi hamnade ganska nära borta-sektionen där och drogs med av ja, dels att borta-supporterna var så pass många och sångerna och alltihopa. Så att, det började väl där någonstans att jag verkligen kände för Arsenal och sen har det gått igenom svenskar och framförallt Fredrik Ljungberg där var ju ja, tongivande och med sitt röda hår och alltihopa. Det var något som man ja, hade lätt att gilla när man var 6-7-8 ja, bast där. Så att, ja. Simon Jalmarsson varför Liverpool? Det var så att min äldsta bror höll på Liverpool och hans bästa kompis höll på Liverpool så jag fick en Michael owen tror jag. Det kan ha varit hans första år tror jag i klubben. Kan det ha varit 96-97 någon gång som jag fick en? och var 7-8 år och sen dess har det varit Liverpool. Så det är där det startade. Samma fråga till dig Mats. Ja, det var, det var mycket, egentligen så höll de flesta i, i min klass, och när jag började spela fotboll på Liverpool, sån, så det är egentligen inte genom familjen, men uh, alla kompisar gjorde det, De hade väl några föräldrar där som höll på dem sen innan. Jag fick det väl så, att det var, drogs med av, av det alla gjorde, och det var de matcherna man kollade och sånt. Så. Det är från barndomen det också, men uh, inte, det är, vi har ingen är ingen Liverpool-familj. inte. Men, men uh, jag har ändå hållit på dem sen jag var liten. Så. Och när vi gjorde en enkät med spelare så sa du faktiskt, uh, till skillnad från många av de andra spelarna, att du ville bli fotbollsspelare, inte ishockeyspelare, som liten. Eller hur? Ja, det, det var ju det. Med, alltså, jag spelar ju båda och uh, lika mycket, men uh, det var väl det som, när jag var minst, att det var det jag ville bli just då. Men så blev det inte så. Så då, då blev det hockeyspelare istället. Det är helt okej okay det också. Och du och Simon var ju över förra säsongen och tittade på Liverpool i Manchester. Det var en rolig upplevelse eller? <laughs> ja, det var blandade känslor. Men, nej, det var helt kul att vara där men så hade vi kanske inte så flytt med matchen att det blev 5-0 The City som man debuterade i Premier League var väl... Kunde haft mer tur där men uh, vi får komma igen någon annan gång. Några nya resor inplanerade Simon? Uh, nej, inte för tillfället. Uh, det ligger ju lite... Uh, det går ju i synk med vår hockeysäsong så det är svårt att få in uh, Premier League-resor men uh, givetvis uh, efter säsongen så försöker man alltid hitta något datum som, som kan passa det men uh, ingenting planerat än så länge. Säsongen är ju igång i Premier League och det har blivit som man gissade att Manchester City och Liverpool skulle ligga där i topp. Ni har ju sett på matcher, vad tycker du om ditt Liverpool så här långt Mats? Det är, ju, det är ju bra, ju De har ju gjort bra med poäng och sånt här men det har väl inte spelat så bra som man hade hoppats. Det som är lite skönt i år är att de vinner de här matcherna som inte är kanske jättebra. Det är lite skillnad från tidigare år. så De är med helt där uppe. Så ja, en bra start. Hoppas vi kan hålla i det. Kan ni utmana City hela säsongen? Simon, tror du det? Ja, det är väl i år det ska vara så att vi, vi kan göra det, men City har en, en otrolig bredd på sitt lag så de, de kan ju vila spelare och ändå ha ett, ett lag som är lika slagkraftigt. Eh, och Det saknar väl Liverpool lite. att Skulle någon av toppspelarna gå sönder så, så finns det väl inte den samma, samma backupen där. Men, men som sagt, i år så vinner ju Liverpool matcherna som de inte spelar så bra i, vilket de tidigare kanske inte har gjort och tappat många poäng mot lite sämre lag. Och, spelat grymt bra mot topplagen men, men i år så känns det som att eh, det finns verkligen potential för att, för att sluta detta. Och eh, Max, det var ju sagt från början att Liverpool och City skulle springa iväg ganska tidigt. Men eh, Chelsea och eh, vi, nej så ska jag inte säga, Chelsea och Arsenal hänger ju på och är med än så länge. Är du förvånad eller? Nej, jag har ju alltid en, en konstig tanke att Arsenal ska vara med där uppe i toppen och slåss. Men det, som du säger, City och Liverpool har varit de, de klara favoriterna innan den här säsongen. Men ja, lite som Liverpool så, eh, Arsenal har lyckats vinna fler matcher tycker jag än vad de... Eh, under Arsen så var det mycket, då spelade de fint och, och fick med sig ett kryss här och var liksom och lyckades slarva bort det. Men eh, förutom Crystal Palace-matchen här senast så, så har de faktiskt lyckats vinna och varit effektiva. och Det har de inte varit tidigare i år, så att det, det får vi se positivt på. Och, och, och spelet är väl inget som bländande hittills, men och, och fronttrion, där, men när de har Ösila Bomiang och Lacazette inne samtidigt så, så blir det mål. så att, och, ja, när Jag är nöjd med effektiviteten så här långt. Men Jag satt och tittade på Crystal Palace-matchen också i helgen och då sa Glenn Strömberg någonting sånt här att Özil är en spelare som inte bara kan försvinna en match, han kan försvinna i två månader. Nu har det inte varit så uh, än så länge, men uh, är inte Arsenal lite känsligt för det där? Att Özil försvinner i två månader. Jo, och sen vet man ju hur bra han ser ut när han väl är i form. Så menar, man, man vill ju ha tålamod med han, men uh, det är väl helt klart en av dem man, man svär mest över i tv-soffan. Det, det blir det. Det är samma fråga till Liverpool-gänget här också då. Egentligen. Sala har ju inte varit samma Sala den här säsongen som han var förra säsongen. Är det det möjligtvis som kan väga över till Citys fördel? Mats? Eh, nej, han, sam, man hade väl inte förväntat att han skulle vara samma ett år till egentligen. Det... Man hade hoppats, men det hade varit lite kanske hårt mot han. Men han har ju ändå gjort lite mål och så har de ju, ju ganska många bra spelare som, även om han inte har varit på topp, så har de andra kunnat äh, prestera. Så, ja, jag tycker att så länge om han fortsätter som han är ser några mål och, och spelar som han har gjort så, och, och alla är friska så tror jag att äh, vi kan fortfarande ha en bra chans på Bakom de här fyra så hittar vi inte Manchester United utan Bournemouth och Watford. Tankar kring det, Simon? Kommer de att hänga kvar där? eller? Uh, det är två lag man inte ser så mycket av förutom när de kanske spelar mot något av topplagen. så, så får man se dem men, uh... Jag tycker framförallt Watford. Sen de kom upp i Premier League så har jag imponerats av dem. De har fått behålla ganska mycket samma spelare. Inga storstjärnor, men, men som lag så, så, så gör de det väldigt bra. De tar poäng av topplagen ofta och, och vinner de matcherna de ska vinna så absolut, jag tror vi får se dem som topp 8, topp 10 i alla fall. Sen kanske ja, United och, och Tottenham kanske kommer jaga ikapp de lagen, då, men, men, men på över halvan är de absolut få stanna det tror jag. United, Max, har ju varit ett litet sorgebarn i alla fall för United-supportrarna. Man... För, för hela Premier League. Då. Det är ju, om vi måste få bort Mourinho så kan ju United bli roliga att kolla på dem också. Ja, vad har de för problem tycker du? nej men Det är väl just det, han har uh, massor med, med offensiv egentligen att utnyttja, men uh, har väl ett, ett defensivt tänk som inte passar in riktigt på, eh, på kvaliteterna han har i sina spelare. Så att, eh, Det är väl främst det. Sen har de väl inte riktigt klickat där. Nu eh, ser Lindelöf väldigt bra ut i backlinjen, där, men där har han ju roterat massor också och inte riktigt fått ihop det som ska vara hans signum, men en stark defensiv. så att... Eh, eh, Nej, för mig får det gärna fortsätta likadant. Det kan halva hela säsongen utan att jag misstycker. Man hör ju när man pratar med er att ni är oerhört insatta i det här så man är ju lite, lite nyfiken på hur mycket tid lägger ni egentligen på engelsk fotboll och Premier League? Mats? Det blir en del alltså på de lediga söndagar och så går det ju fotbollsmatcher hela tiden så man, man får ju med sig det mesta som går. Så det står ju alltid på. Eller... Man följer det och vi har ju fantasy-liga där vi är 12 eller? i laget så man måste hålla koll det. Det, så det blir en del, en del fotboll, vilket är rätt kul. Så det blir mycket hockey för oss liksom. så det är ju kul att kunna ha något annat att kolla på vad vara intresserad av också. Handen på hjärtat Simon, ser du på mer fotboll på tv än hockey? Det gör jag absolut. Okej. Okay. Gäller det dig också, Max? Ja, det är, som, som Mats säger, det, det är mycket hockey här hela dagarna och vi, vi kollar på våra egna matcher och analyserar. så att När man väl ska sitta ner och, och njuta av någon sport på tv då, då blir det ofta fotboll faktiskt. Allsvenskan och svensk fotboll då, är det någonting ni följer? Ja, det tycker jag. Det är stor match på tv och även när Blåvitt och Häcken spelar här och vi är, eh, har ledig tid och inte spöregn ute, så gärna att kolla på det också. Nu är det ju ändå så att ni är hockeyspelare och på lördag har vi en match mot Linköping. Vi ska inte prata så mycket om den. Eh, det finns ett problem inbyggt här. Eh, matchen börjar kvart över tre. Klockan halv sju är det avspark mellan Arsenal och Liverpool. Vi kan väl i alla fall kolla det, kalla det en toppmatch, även om kanske ni Liverpoolare tycker någonting annat. Det är en toppmatch. <laughs> <laughs> Hur ska vi lösa så att vi kan se den matchen? Simon? Det blir du och byta om snabbt efter matchen. Och, nej då, men, det är tur att den är, den är sen, för oftast så kan det ju vara fyra matcher och då krockar det med, med vår match. Så denna gången har vi tur. Så nu Förhoppningsvis så hinner vi se hela den efter vår ja. egen match. Det borde vi ju hinna om vi är snabba, snabba efter. Vi kan väl även hinna med straffläggning och hinna starten på den matchen. Eller? Kvart över tre till halv sju. Det är tre timmar och en kvart. Ja, hinner vi det då, med, med, om det blir straffläggning? Ja, ja. Då tar det två och en halv minut efter matchen. Och så. Media ska få sitta också, eller? Ja, de får, får ta det dagen efter. Ja, vi är inte tillgängliga efter matchen. Då. Det är fokus på annat. Hur är relationen med, mellan er tre dagar under en sån här dag, tror ni? Ja, vi måste hålla sams tills, tills vår match är avgjord. Sen, sen får vi se hur det går. Det, jag känner lite att det slår i underläge så att äh, inte så mycket att och, och vara nervös över utan det är mer äh, spänt på vad vi kan göra mot Liverpool. Ja, kanske den defensiva taktiken. Uh, ja. Nej, vi, vi har väl sett Liverpool Arsenal tillsammans förut, vi tror jag. Det gäller bara att låta Max vara om det blir mål. Han, han blir li har lite, vad kan jag säga, reagerar lite mer än vad jag och Jalle gör det när, det blir, när det går emot. Men det kan ju vara att det att han brukar vara glad när det, om de vinner också. Så. Vi får se. Jag har en kompis som är Chelsea-supporter och vi slutade för fem år sedan gå och titta på matcher ihop, för det funkar inte. Det, vi blir bara ovänner. Men det är ingen risk här, eller? Jag vet inte. Vi får se. Du får fråga oss på lördag kväll så ska vi ge dig ett bra svar på den frågan. Till slut då. Vi är ganska tidigt in i Premier League. Hur kommer det att sluta? Vi börjar med Max. Jag tror det kommer vara ganska likt som det ser ut nu faktiskt. Det kommer vara City och Liverpool som är starkast över 38 omgångar. Och sen för vår del av för Arsens del så är väl topp fyra realistiskt tycker jag. Där ska vi vara med och kriga och det, jag menar det är Merys första säsong och eh, få sikta lite högre i, i framtiden. Men topp fyra och Champions League-plats, det, det är realistiskt tycker jag. Samma fråga till er och Då vill jag bara påminna er om att ni har inte vunnit ligan sedan 1990 och då var en viss Glenn Hussein med i laget som numera är en, någon form av reality-stjärna på tv. Ja, det, det var ett tag sedan, det, som sagt. Jag var ett år när det hände, och så det har jag inga minnen av överhuvudtaget. Så det, det har gått lite spöken i det där. Det var ju nära för fyra, fem år sedan där när så hade sin supersäsong och de lyckades själva bort det. Så det är väl det som kan vara problemet i, i slutändan. Att uh, de har inte den riktiga segervanan nu i, i klubben. Utan det har, det har inte blivit så många titlar på senare år och det kan, det kan sätta sig lite i huvudet, det vet man själv som idrottsman, att om man inte vinner på, på ett bra tag så, så kanske man börjar tro att man inte kan vinna. Men som sagt, i år så har de ju bättre chansen på väldigt länge. Med lite tur så, så tror jag det kan gå hela vägen. Mats? City har väl den största... De är väl störstfavoriter, men... lite så kan Liverpool ta det också. Sen hoppas jag bara att Arsenal verkligen tar en Champions League-plats i år, så jag slipper dra det här skämtet med att vi kan har Arsenal i Champions League här veckan. Det behöver Max tröttna på nu, tror jag. Nu kommer det inte bli lika fredligt på lördag, kan jag säga. Tack Max Friberg, tack Simon Hjalmarsson, tack Mats i Olsson och lycka till i bägge matcherna på lördag. lördag. Tack. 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 tack.